Hur blir man godkänd på uppkörningen? Måste man kunna göra en fickparkering för att klara uppkörningen? Kan man klara körprovet även om inspektören ingriper? Vilka moment är det som är vanligast att den som gör uppkörningen blir underkänd på? Hur blir man godkänd på uppkörningen? Ja, som alltid, man förbereder sig ordentligt innan man kommer dit. Se till att träna på teori, öva mycket hemma, öva med din handledare om du har, ta extra körlektioner på trafikskolan. Sen när du kommer till körskolan eller till körprovet så ta det lugnt, alltså försök att andas ordentligt, glöm inte bort att andas och lämna bedömningen till inspektören. För det är något fel som många har gjort, som gjorde under tiden som jag var inspektör, att många satt och funderade för mycket på bedömningen. De blev alldeles fokuserade på hur inspektören, det vill säga jag, skulle bedöma den situationen. Släpp den biten och fokusera på din del att köra bilen. Är du osäker inför uppkörningen? Riskera då inte bli underkänd utan boka in en körlektion med Trafico i Trafico-appen för att se hur du ligger till. Om du bokar in en körlektion med Trafico så kommer våra lärare hämta upp dig på den plats du har valt. Och i appen hittar du även all teori du behöver för att klara teoriprovet. Så ladda ner appen idag och kom igång direkt. Hur bokar du uppkörningen? Du kan boka uppkörning på 2 olika sätt. Antingen gör du det själv som privatist, det vill säga du går själv in på Trafikverkets hemsida, söker upp det här med att boka körprov, loggar in där, eller du kan också boka utan att vara inloggad och så ser du till att boka en tid som funkar för dig då, där du hinner förbereda dig ordentligt. Det andra alternativet är att du bokar din tid eller att Trafikskolan bokar tid åt dig och att du kommer med Trafikskolans bil till körprovet. Då kommer de att se till att hitta en bra tid som funkar ihop med din inlärningskurva också så att du är förberedd inför att göra ditt körprov. Okej, hur långt är ett körprov? Ja, grundläggande så är körprovet 25 till 35 minuter långt. Man kan säga så här att körprovet är så pass långt så att inspektören hinner få en bra bild av hur du fungerar i trafiken och hur du fungerar tillsammans med andra trafikanter. Självklart så kan körprovet bli kortare också. Om det är så att inspektören måste ingripa och tycker att det här blir livsfarlig körning och då avbryter inspektören körprovet och tar tillbaka det till Trafikverkets där ni började köra. Men det är klart, det kommer ju inte gälla dig förstås eftersom du kommer att öva tillräckligt och du kommer klara ditt körprov galant. Måste man kunna göra en fickparkering för att klara uppkörningen? Parkering är ett av de så kallade manövreringsmoment som kan ingå på en uppkörning. Det manövreringsmoment som alltid ingår det är backning. Och parkering och backning de hänger ganska tätt samman. Det är helheten av din körning som är avgörande för resultatet. Men är det så att du får en uppgift att göra en fickparkering, ja, det är klart att då måste du klara den för att klara körprovet. Men det är inte så att man alltid måste fickparkera på alla körprov. Så det du måste göra det är att se till att träna på de här momenten. Öva på att fickparkera, för om du kommer till den situationen på körprovet och du ombeds att göra en fickparkering, ja, då vill du känna dig trygg att du ska klara av den. Kan man klara körprovet även om inspektören ingriper? Först så ska jag bara tala om att det finns ett par olika sorters ingripanden. Först har du det här handfasta. Inspektören tar tag i ratten eller trycker på bromsen, gasen eller liknande. Men du har också det muntliga ingripandet när inspektören talar om för dig att till exempel du, det är bara 50 km här, du behöver sänka hastigheten lite grann. Synen på ingripande har också förändrats lite grann under de senaste åren. Förr var det lika med underkänt varje gång en inspektör ingrep. Fanns det ett ingripande under körprovet så var det punkt slut, då var det ingen diskussion om saken. Numera är det lite mer nyanserat. Ett ingripande kan alltså, trots ett ingripande så kan det faktiskt vara så att körprovet blir godkänt. Men det är förstås väldigt beroende på situationen som inspektören ingriper i. Så, vad är svaret på frågan då? Kan man klara uppkörningen även om inspektören ingriper? Ja, det kan man. Vilka moment är det som är vanligast att den som gör uppkörningen blir underkänd på?
Manövreringsmomenten, det är ganska vanligt förstås. Parkeringen, backningen runt hörn, vändning exempelvis. Man har inte kontroll på fordonet eller riktigt uppsikt på vad som händer under körningen, under momentet. Sen har du också det här med korsningar, placering, in i cirkulationsplatser. När det är min tur att köra exempelvis. Många dröjer med att köra in i cirkulationsplats som osäkra. Eller vissa har för bråttom när de ska in där. Så att man hinner inte titta vad som händer i så. Inspektören får ingripa. Sen har du placering också vid både korsningar och cirkulationsplats som är ett väldigt vanligt moment att man blir underkänd på körprovet. Hur går en uppkörning till? Uppkörningen går till så att du och inspektören träffas vid Trafikverkets förarprov, i väntrummet eller ute vid bilen beroende på var ni är någonstans. Du kommer få börja med att legitimera dig, så se till att ha med dig en godkänd och välliknande identitetshandling. Du kommer få göra en del av säkerhetskontrollen innan ni åker iväg. Inspektören kommer att berätta om hur det här körprovet går till och hur inspektören bedömer din körning. Du kommer få ut i trafik i ungefär 25-35 minuter. Och du kommer få köra i blandad körning, stadstrafik, landsväg, motorväg, högerregel, huvudled med mera. När ni varit ute i trafik sen och kommer tillbaka till där körprovet började, oftast vid Trafikverkets kontor, så kommer du få veta resultatet av körprovet på en gång. Och så de bara, ja det kan man. Så går vi vidare. Okej, ja. Bra. Det var bara det. Ja. Jag måste bara få ner det här fåniga flinet i ansiktet. Inspektörsminen.